pepparkapsyl. I vårat hus har vi många djur, gosedjur, hund och katt och mus. Sen har vi dinosaurier av gummi och av plast. Men jag vet vad som händer när dagen blir till natt. På natten vaknar dinosaurierna till liv. På natten vaknar dinosaurierna till liv. De käkar upp våra korvar, våra blommor och vår gran. De stökar till som ouppfostrade barn. På natten vaknar dinosaurierna till liv. Ja, på natten vaknar dinosaurierna till liv. De grisar ner i köket och de kissar på våra golv. Och det händer klockan tolv. För på natten vaknar dinosaurierna till liv. Det händer inte varje natt förstås, och de visar smiger upp mitt i natten för att se vad de hittar på. Då låtsas de som ingenting och stelnar från topp till tå. Kom nu på natten.